och välkomna till en ny video. Jag har lovat er att visa en typisk dag i vanlife och har fått frågor som jag egentligen har känt så här, fast det är ju självklart, fast det är det ju inte, för att jag undrade ju samma sak innan jag bodde i världen. Hur funkar det? Hur duschar jag? Hur går jag på toa? Hur lagar jag mat? Liksom, kaffe har ni väl kanske alla sett att jag har en Moka Master, men annars överlag. Hur funkar allting och hur ser egentligen en vanlig dag ut? Viktigt att komma ihåg i den här videon är att jag jobbar ju också heltid, så att många timmar på vardagarna går ju liksom åt att jag jobbar. Så att ni liksom kommer ihåg det, för det är inte alla som gör det. Även i den här videon så är jag ju hundvakt, så egentligen har jag ju inte en hund i världen. Men nu har jag det, så det är lite trängre än vanligt. Men jag tänkte, det spelar väl ingen roll. Han älskar världen, han ligger här och sover bredvid mig. Men jag tänker i alla fall att jag ska visa er hur en vanlig dag ser ut. God morgon. Nu vaknar vi hund också, tror jag. Välkommen till en dag i vanlife. Jag måste tända lite så att ni ser. Nu har jag tänt lite, men det är fortfarande mörkt. Alltså det var så kallt igår så att jag satte upp de här folien, nu tog jag bort den, foliegrejerna på rutan för det blir så mycket kondens. Det ser man fortfarande att det är. Nu börjar det bli kallt. Alltså det var ju säkert kanske 12 grader. Jag i alla fall var så smart. Jag vill ha kaffe. Och så har jag min knapp till min inverter. Jag laddade den igår. Så man gör bara så här. Så får man kaffe. Så startar den. Alltså nu är vi i Magaluf. Och jag har aldrig varit i Magaluf innan. Jag bara känner folk som har varit här. Och jag vet att det är liksom low season. Men igår när vi gick här på stranden, det var ju liksom inte en kotte här. Alltså det var helt dött. Helt dött. Ingenting var öppet. Det var ett café öppet som var liksom lite mera uppåt i byn, eller vad man ska säga. Inte en kotte på stranden, ingenting öppet, allt helt nedbommat. Helt sjukt. Så det är riktigt öde här där vi står. Jag gjorde även en video för länge sedan där jag just pratade lite om psykisk hälsa eller ohälsa eller hur man ska kalla det. Och jag har fått lite frågor efter det om lite saker som önskas att jag ska visa. Och en av de grejerna som ni vill att jag ska prata om är, vad är det som håller mig på banan? Alltså så här, vad har jag för små saker? För jag nämnde det i den videon också. Så här, vad är det för små saker som jag gör för att liksom må bra under en dag? För att jag menar, jag har ju fortfarande skitdagar. Alltså jag har ju fortfarande en period som inte är den bästa i mitt liv. Alltså så är det ju. Det kommer jag alltid vara ärlig med liksom. Men just det här, vilka grejer är det jag håller disciplinen på för att inte må sämre egentligen. Så att det kommer ni märka idag. Jag kommer visa er dem. Så jag ser verkligen fram emot det och jag hoppas att ni kan tycka att det är kul att se eller intressant att se. Och jag hade älskat att höra saker som ni gör för att må bra och för att hålla er både fysiska och psykiska hälsa på bästa möjliga sätt. Så nu ska jag ta bort den här sängen, kan jag bädda bort sen. Nu ser ju allting lite annorlunda ut för att jag har en hund för tillfället.
han är kissad och sen så tar vi en lång promenad snart. Och jag ska dricka mitt kaffe och skriva i en bok som jag brukar göra nästan varje morgon. Och lyssna på mysig musik. Ibland mediterar jag även på morgonen. Och det här är en av de sakerna som får mig att må bra. Det finns ju lite olika såna här typer av böcker. Och jag har testat många. Men jag hittade den här på Lagerhaus faktiskt. 6 minuter om dagen. Så är det först då per vecka. Så är det liksom veckans 5 frågor som man ska svara på. Lite anteckningar från förra veckan eller den här veckan. Hur man vill. Och sen så fyller man i liksom 3 frågor på morgonen och så 3 frågor på kvällen. Så den här älskar jag att sitta och fylla i. Och dricka mitt morgonkaffe till. Och nu har vi den här utsikten. Okej, sängen är bortbäddad, kaffe, läsning, skrivning, sånt klart. Så nu ska jag gå och kissa. Och jag tänkte att jag ska visa er hur min toalett ser ut för er som inte har sett det. Jag kissar ju då i garderoben. När de där åkte ut för att vi åkte bil. Så här har jag alla mina produkter på hyllor. Jag har satt en sån här så man kan hänga saker på väggen också. Och sen så har jag min toa här. Här är en extra dyna som jag har kvar nu. Om man bäddar ut sängen för 2 så tycker jag att det är mycket skönare att sova när man lägger den. Jag vet inte om jag ska ha kvar den eller inte. Så att ja, här kissar jag liksom. Så, det är en vanlig porta-porti. Inga konstigheter, man öppnar den där. Och sängen den där. Och så kan man ju då sitta här och kissa. Och så kan man titta på grannen. Sitter en karl där inne. Det roliga är att han ser inte mig, men jag ser han. Det är mycket trevligare att kissa med en utsikt över havet. Men man får ta vad man får. Någonting som är väldigt viktigt för mig är att vara aktiv i början på dagen. Och det här är någonting jag strugglar med, för att jag älskar att ligga kvar i sängen. Jag älskar att gå upp klockan 5 på morgonen och jag ska gå upp klockan 11. Det är jättejobbigt. Men att innan det här är också en grej. Jag tittar inte på mina sociala medier det första jag gör. Mina notiser är avstängda. Gör jag det så kommer jag på mig själv. För att det påverkar oss så mycket mer än vad vi tror. Att det första man gör på morgonen och det sista man gör innan man somnar är att gå in och se hur är alla andras liv. Vad händer i världen, istället för att kunna stanna upp och säga okej, hur mår jag, vart är jag, vad ska jag göra idag? Andreas är borta, då går jag faktiskt in på Instagram och så skriver jag god morgon. Men that's about it. Jag får inte kolla stories eller inlägg eller såna saker, utan jag går in och skriver det om inte jag skriver det på typ sms till honom. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know if I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Alltså shit, det är så jäkla varmt. De här väderapparna är helt... Ingenting stämmer. Alltså det skulle regna hela dagen idag. Vi ställde oss på den här platsen bara för att det var typ enda stället på ön som inte hade regn igår. Men nu verkar det vara fint typ överallt. Så jag ska kolla om vi kanske ska byta plats, jag vet inte. Och nu
så är det dags för min hudvårdsrutin innan jag gör någonting annat. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. Så här mycket smuts samlas det från att sova och gå en promenad i huden. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. Efter att jag har gjort liksom min morgonrutin som egentligen steg nummer 1 för att hålla mig på banan, så brukar jag se till att jobba några timmar innan lunch så att jag liksom får det viktigaste gjort. Jag får även börja kolla sociala medier här om jag vill, men jag försöker liksom att mest fokusera på att få jobbet gjort och göra de tuffaste arbetsuppgifterna först och de tråkigaste först, så att det är klart, så jag känner liksom att jag är mest produktiv. Kanske tar en kopp kaffe till, men liksom nu är det oftast full fokus där jag sitter några timmar helt ostört och sen jag försöker även planera upp hela dagen och se så att jag får ihop det med träning och allting. För det är också en annan sak som är jätteviktig för mig, och det är att hålla någon form av aktivitet. Det kan vara en kort löprunda, det kan vara 2 powerwalks eller liksom, att jag går till gymmet om jag inte har en dag där jag faktiskt bara ska vila. Det har varit det tuffaste med vanlife, det är att det har liksom alltid varit min frizon, och nu på resande fot så är det svårt att hitta. Det är olika gym eller vi tränar ute, och det är en väldigt stor faktor för mig som har försvunnit. Så att det här är någonting som jag kämpar med att hitta en ny balans på, att faktiskt vad kan liksom, så att när jag hittar gym och sånt så blir jag ju jätteglad, och jag ska bli ännu bättre på att hålla den rutinen att faktiskt hitta gym att gå till. Men då behöver man kanske vara någonstans en vecka, så kan man köpa i alla fall en veckas kort liksom. För annars blir det ju extremt dyrt att betala typ 150 spänn varje gång i 5 dagar i veckan. Har jag en dålig dag så ser jag i alla fall till att jag har rört mig så att jag har fått 5000 steg. För det är liksom en kort promenad egentligen. Eller 2 jättekorta promenader. Och det är ändå så här för att få luft och såna här grejer. Så att jag går inte under det. Det är liksom mitt minimum. Men jag strävar alltid efter att komma över 10 000 steg. Och det hjälper mycket, mycket mer än vad många tror. För det är ett litet så här accomplished liksom. Jag klarade dagen. Och det är jag väldigt, väldigt glad för. Gud, det blir ju värsta sommaren här. Nej, stanna. Du ska ingenstans. Jag tänkte i alla fall göra lunch nu. Och då ska jag göra bananpannkakor. Och många av er frågar också hur jag lagar mat. Så jag tänkte att jag skulle visa det. Det är jag med mitt kök. Jag kan förlänga det. Så här. Det är riktigt nice. Kolla vad som ramlar ut, tuff. Jag har ben. Varsågod. Så. Och angående hur jag lagar mat. För som ni ser, jag har ju liksom inget fast kök. Så jag har en sån här. Som är liksom en portabel spis. Som jag bara sätter upp här. Och sen så har jag såna här små portabla. Jag köpte min på Jula. Det här finns på Decathlon. Och såna här finns att få tag på Decathlon också. Och säkert andra butiker. Men Decathlon finns typ över hela Europa. Så att det har liksom aldrig varit ett problem. Det är ju snyggt uppläckt här. Det här är ju liksom ingen restaurang. Jag är ju sämst på att laga mat. Så jag bryr mig ju liksom inte riktigt hur det varken ser ut eller nästan smakar heller. Jag uppskattar dock god mat extremt mycket. Alltså jag älskar att äta ute på restaurang och såna saker. Men att laga själv tycker jag bara är jättetråkigt. Men jag kör i alla fall vaniljkvarg på. Och sen kör jag varma hallon. And that's it. Nyttigt och gott. Bon appetit! Ja, så här kan det se ut. Så vet jag att några frågar liksom med vatten och såna här grejer. Alltså det här är ju som vanligt. Det här är faktiskt en båtkran och handfat som man liksom kan lägga ner. Den tar inte så jävla stor plats. För jag har så himla litet kök också. Mitt är ju liksom bara 40. Gud vad smutsigt det var här. Mitt är liksom bara 40 djupt. Så jag hade lite svårt att ha ett vanligt liksom
handfat. Så att det här passade perfekt som är för båtar. Här under är det ju jättestökigt nu. Här är vattnet. Jag har 2 extra sådana dunkar tillbaka. Och sen här kommer gråvattnet ner. Och sen tar jag bara loss den här när jag ska ta ut och tömma dem. Och den här tömmer man ju på samma ställe som man tömmer toan liksom. Så att ja, enkelt förklarat. Lite mer komplicerat. Så jag glömmer liksom ibland att så här, ja men det är väl självklart. Men när jag själv byggde det här, alltså jag var ju så confused. Jag visste ju ingenting. Och man glömmer lätt bort hur mycket saker och ting blir självklart när man liksom har levt i det ett tag. Och det är en väldigt häftig känsla också eftersom att man liksom inte är, eftersom att det är någonting helt nytt från början. Men idag så är det så liksom vanligt och bekvämt och en vardag, vilket är väldigt häftigt ändå. Ja, så det var lunchen. Jag ska fortsätta jobba lite och sen så kanske jag ska försöka hitta ett gym. Det var länge sedan jag fick träna nu. Någon pussig sen. Okej, nu har jag fått träna. Och nu så tänker jag att vi ska ta oss till en ny plats när vi ändå har flyttat bilen. Så att jag håller på och kollar här på våran park. Här är vi ju nu, alltså vid Magaluf. Så att jag funderar på om vi ska ta oss till andra sidan Palma. Och kanske åka hit. Tänkte jag. Här verkar vara en ganska nice plats. Jag använder ju mig av Park4Night, men det vet ni ju redan. Men då skriver folk liksom omdömen här och de här var ganska bra. Nära vatten alltså. Ska vi åka dit? Blir det bra? Okej, let's go. Hey darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5. Som ni även ser så duschar jag ju inte i den här videon. För jag duschar väldigt sällan i min van. Jag kan duscha i min van, men jag gör väldigt sällan det för att jag duschar på gym. Men sen om vi är ute med van som båda två, då duschar vi faktiskt i Andreas bil. För där är, han har bara en dusch, han har inte gjort något annat av. Det är bara duschen. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty with the wind blowing in your hair. Ja, alltså den här platsen har en bränd bil där borta och ingen mottagning, så att jag tror tyvärr att vi får byta plats. Men det var väldigt vackert här. Ja, här har ni i alla fall det jobbigaste med vanlife ibland. Och det är att ibland så funkar inte parkeringarna som man hade tänkt. Och då kanske man ångrar, som jag gör just nu, att varför stod jag inte bara kvar där jag stod? Nej, för jag ville ha havsutsikt nu när det ändå var sol. Men ja, så blir det ibland. Så att nu åker vi faktiskt tillbaka till Palma, typ där vi har stått innan. Fast jag ska försöka ställa mig på ett annat ställe som är lite bättre för hund. Men ja, så här kan det vara ibland. Och det är ju sånt man inte vet innan man kommer dit liksom. Så att det är bara att leta vidare. Det är en charm med det också. Yeah, the countryside is so pretty with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now. Ja, nu fick det bli så här. Vi är trötta på att åka bil nu. Men vi står lite illa till. Men ja, det blir bra. Det är bara till imorgon. Ja, nu blev ju inte det här
alls lika mysig kväll som jag hade tänkt att det skulle bli. Igår var det fantastiskt mysigt. Men nu är vi liksom på en plats där jag kan inte bara släppa ut han. Och såna här platser står man ju på ibland där det liksom inte är... Man sitter inte med dörrarna helt öppna för det är liksom bilar som parkerar bredvid. Det är folk som går hela tiden. Det är lite så här mitt i stan fast man inte är i stan typ. Och sen eftersom att det är så kallt nu så sätter jag upp de här på rutorna nu. Så att vi får lite värme och sen så ska jag laga lite middag. Det blev en enkel middag. Spaghetti och köttfärssås. En Cola Zero. Och självklart så äter jag ju kastrullen för då slipper man diska. Och sen har vi börjat tända massa ljus och grejer så vi kan få upp värmen här inne. En typisk vanlife-kväll helt enkelt. Man slösar inte på disk och man gör maten väldigt enkel. I alla fall så är det så jag lever. Jag har precis tvättat ansiktet och borstat tänderna och ska sova. Jag har satt på mig lite extra kläder för det är lite kallt. Jag hade ju mitt sista jobbsamtal på kvällen och efter att käka middag och sen så tänkte jag att det skulle bli en lugn filmkväll. Men så hade jag pratat med en tjej på Facebook som bor på Mallorca och det slutade faktiskt med att vi spontant gick ut och tog ett glas vin. Eller 2 vart faktiskt, men det vart inte mer än så. Vi lyckades i och för sig stänga restaurangen, men det var jättetrevligt. Hunden var med såklart och jag hade liksom ingen telefon där utan det var bara närvarande, njuta och jättetrevligt. Och det här är ju jag älskar ju det här att få vara spontan och social och träffa nya människor, det är det bästa som finns. Så ja, det här var liksom en liten dag av vanlife och innan vi avslutar så ska vi gå igenom lite det bästa med vanlife och det sämsta och sådär. Men det här är lite en typisk dag. Som sagt, det är både jobb, det är träning, det är mycket sådana saker och ni kommer även få se min lista nu på liksom alla saker som är viktiga för mig för att orka må bra. Och har ni inte sett den videon där jag pratar om det här så gå in och kolla den. Men nu är klockan rätt mycket och jag ska upp tidigt imorgon för att det är en full dag imorgon också. Så nu säger vi god natt! Säga 3 bästa och 3 sämsta sakerna med vanlife som avslutning. Och vi börjar alltid med det positiva. Så de 3 bästa grejerna med vanlife är friheten. Alltså att kunna vakna upp och vart jag vill, resa när jag vill, vart jag vill, hur mycket jag vill. Bekvämligheten i form av att jag har alltid mitt hem med mig. Jag behöver aldrig packa en väska typ. Och folk frågar, vill du låna gästsängen? Nej, det vill jag inte, jag sover hellre i min egen säng. Alltså att alltid ha sitt hem med sig vart jag än åker, det är helt fantastiskt. Jag älskar det. Och sen skulle jag nog säga som nummer 3 är... det är svårt för jag har egentligen 2 saker. Men den ena kan gå under bekvämligheten, kanske just det här med simple living också. Alltså att det behöver inte vara så himla avancerat. Så den kan få gå in under punkt nummer 2. Och då säger jag nummer 3... alla nya människor. Men det är det jag alltid älskat med att resa. Att träffa folk med samma livsstil, samma mindset. Det är helt fantastiskt. Och 3 sämsta. Tömma toa. Fylla vatten. Och hitta parkering. Och det är typ det enda som jag tycker är jobbigt i vanlife. Och det är inte ens jobbigt. Jag menar allt annat positivt väger liksom upp. Men ja, så att ni vet att det är klart att det finns downsides. Så det är klart att man måste vara beredd på de sakerna också. Men annars... det här livet är helt fantastiskt. Bästa beslutet jag gjorde var att flytta in i en bil.